I dag skal vi legge på Julia Mokado. Where I belong. Portugal Junior USN 2023. Så vi lyssnar. Veldig fin røst. Veldig fint med... Vet dere? Røsten tykker veldig fint. Veldig fin røst. Og veldig sær heftig låt, tykker. Når man hører låten og... Jeg får gåsut i med... Får gåsut. Veldig fint. Veldig sær berørende. Jeg vet ikke hva han sjunger om, så det blir veldig fint og veldig berørende med her røsten, tykker. Väldigt fin låt, väldigt berörande låt i rösten, tycker jag. Sen är det häftigt med färgade i ansiktet och väldigt fint och det berörande låt och väldigt fin låt.